All right, mina vänner. Ännu en härlig måndag förmiddag som har passerat. Jag hoppas ni har det bra. Härligt att se er alla i chatten. I våra 11, 12, 13 som börjar nu komma in. Superkul att ni är med. Se till att connecta med varandra. Verkligen. Jag försöker säga det här varandra gång jag kör igång den här livesändningen. Att försöka connecta med de som är inne i chatten här. Så släng in er länk. Gå till er länkprofilsida på LinkedIn och ta med här. Se det som ett nätverkstillfälle. Det tycker jag är ypperligt roligt. Och det är också roligt att se vad ni checkar in ifrån. Så det får ni jättegärna skriva. För er som är nya, för er som inte har sett det här förut, det här är en lunch and learn som jag kör varje måndag. Vi kör klockan 12, ungefär en halvtimme. Och här intervjuar jag både teoretikerna och även forskarna, men också praktikerna. De som är där ute och verkligen praktiserar det de pratar om. Och jag är alltid jättenyfiken på att se hur människor omsätter idéer och tankar i verklighet. Och idag har vi med Pontus. Pontus är retorikkonsult och är retorikexpert. Och det här är ett väldigt nyfiket område för mig själv. För jag startade för snart 20 år sedan och har jobbat inom sälj och kundservice i väldigt många år. Men jag fick retoriken utifrån ett säljande perspektiv. Vi pratar egos, låt, egos, patos. Det här kommer säkert Pontus gå in mer på. Men mer utifrån ett säljperspektiv. Här kommer vi få se retoriken ur en retorikers perspektiv. Och det här ska bli jättekul. Så jag vill hälsa Pontus välkommen. Tja Alexander. Ser du mig? Tjena. Tja. Allt väl med dig? Det är jättebra. Det är skitkul att få det här introt också. Det är jättekul att vara här. Ja, men det här ska bli en rolig stund tillsammans. Jag är verkligen, det här är ett av de ämnena som jag tycker är mest fascinerande. Och utifrån egentligen två perspektiv. Det ena, jag menar retorik. Du får gå in för det är du som är experten. Men lite så här, retorik handlar ju mycket om att övertyga såklart. Och jag tror den första människan man måste lära sig övertyga är en själv. Och sen ska man övertyga någon annan. Men hur kommer det sig liksom att du kom in i det här ämnet? Varför brinner du så för det här? Det började ganska tidigt för mig. Egentligen var det en ganska simpel fråga som jag tror de flesta ställt sig själv någon gång under tiden man gick i skolan. Och det var, hur kommer det sig att vissa är populära och andra inte? Mm. Hur kommer det sig att jag gillar vissa människor och andra människor gillar jag inte alls? Och varför gillar vissa människor mig och andra vill inte vara i närheten av mig? Vad är den faktiska skillnaden mellan människor vi tycker om och inte gillar? Det var de första frågorna som fick mig intresserad och började tänka i banorna kring kommunikation och psykologi. Och det intresset växte sig mer och mer intressant. Så att jag började läsa böcker om psykologi, kommunikation, retorik för att få svar på den här enkla frågan. Varför gillar vi vissa människor? Och desto mer jag läste om det, desto mer intresserad blev jag av det. Så att det ledde sen till att jag började läsa retorik på universitetsnivå, pluggade till beteendepsykologi. Och sen hamnade jag här och hålla utbildningar och föreläsa inom förhandlingar, presentationsteknik, digital kommunikation och så vidare. Ja, superintressant. Men vad är retorik då? För jag tänker, alltså, vad säger liksom, vad säger Wikipedia? För att vara väldigt tydligt med ämnet. jag tror den mest breda och vanliga definitionen är, som du var inne på, konsten att övertyga eller konsten att tala. Och det ligger väl en viss sanning i det, även ifall det är ganska förenklat. Men det är väl där någonstans det handlar om, konsten att kommunicera, att få fram ditt budskap och att inte bara få ut det, utan att få det att landa på sättet som du vill, att faktiskt kunna påverka människor. Och det jag har varit intresserad av de senaste åren är också balansen. För retorik, det folk har olika uppfattningar om ordet. Vissa ser det som, de tänker direkt på andra världskriget eller någon så här stark manipulatör som använder fulknep för att ta sig till makten. Vissa tänker på politiker, det hör man ju ofta att så här, det där var ett retoriskt grepp de använde för att undvika att svara på frågor. Och jag började ställa mig själv frågan, vart går gränsen mellan manipulation och inspiration? För egentligen är ju det två ord som betyder samma sak, men en har en positiv klang och en har en negativ. Alla gillar inspiration, ingen gillar manipulation. Men båda handlar ju om att få någon annan eller flera andra. Så det tyckte jag var spännande att kika på just hur kommer det sig, eller vart går gränsen mellan de två egentligen? Och det man landar i, det är nästan alltid intentionen. Så
För att backa tillbaka då till det du frågade om definitionen av retorik. Aristoteles, som är, eller kallas för då, retorikens fader, han sa någonting som jag tycker är väldigt viktigt att komma ihåg. Och det är att retorik är som en kniv. I handen på en kock är det ett verktyg, och i handen på en mördare så är det ett vapen. Jag tycker retorik ska vara någonting som alla lär sig, för att fulknepen, det tråkiga sättet att använda retorik, det kommer alltid finnas där ute. Sättet att skydda oss samtidigt som vi själva kan bli bättre kommunikatörer som förbättrar våra förhållanden, våra karriärer, det är genom att lära oss de här sakerna. Så jag tycker verkligen retorik är skitviktigt. Jag håller helt med, jag håller verkligen med. Men om man ska ta de här exemplen nu då, vi behöver inte ta kanske från andra världskriget, men ta lite mer i nutid. Men ta en person som det bara poppar upp i skallen nu när du sa det, så ta så här, Donald Trump, är han en bra retoriker eller inte? Utifrån du som är retoriker, är han en bra retoriker eller inte? Alltså, vi brukar säga att alltså, man måste skilja på skicklig och bra eller god. Till exempel, man pratade väldigt mycket om Jimmy Åkesson från att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Och det man sa då var att han var en skicklig retoriker, för att han lyckades då få fler och fler väljare till sitt parti. Han gjorde bra ifrån sig i debatterna. Men en god retoriker, när man pratar om godhet, då läggs värderingar in där. Därför måste man kunna särskilja på det. Och jag skulle säga samma med Donald Trump, att det var ändå en bedrift att han lyckades få så många människor att tro på det han sa. Och det var det tråkiga sättet att använda det på, men han visste vilken målgrupp han var ute efter, och han lyckades nå fram till dem. Även om alla andra tyckte han var dum i huvudet, så fick han fram budskapet på sättet han ville hos dem. Någonting han verkligen får fram, tycker jag, om man, du ska prata, så får du svara lite som retoriker, vad är bra eller dåligt. Men man har ju hört många politiker, och även, jag menar, en själv, jag menar, jag lyssnar till mig själv när jag förklarar saker och ting. Ibland kan jag svaja iväg och göra en ganska enkel sak ganska svår. En sak som han gör väldigt bra, han tar ju ett väldigt stort problem och gör det superenkelt. Det är svart eller vitt, det är det här eller det här. Är det det han gör, att han vinner saker och ting på det sättet? För tänk andra politiker eller sådär, de svävar oftast iväg, vilket gör att man tappar dem längs vägen. Är det därför han vann så mycket under, ja, nu är han ju inte kvar, men han tog sig. Jag tror det är en del av det. Förenkling är ju ett av fyra F inom propaganda, vilket gör att det ofta är ett fult grepp att ta. Man måste förenkla i vissa fall. Men sättet han gjorde, det var att han kastade bara ut sig lögn efter lögn efter lögn. Men han gjorde det väldigt enkelt för folk att förstå vad han sa. Så att det var nog definitivt en av sakerna som gjorde han framgångsrik. Nu ska vi inte prata om negativa saker, nu ska vi prata om positiva saker. Det är klart att retoriken kan användas åt dem båda. Men jag tycker det var ändå intressant i och med att du inledde just hur vikten av intentionen, och med din intention och med rätt intention, med rätt värderingar och med rätt utgångspunkt och mål i sikte, så kan man göra fantastiska saker. Om man ska nu titta det här för att övertyga i förhandling och sånt, vad har du sett funkar och inte funkar? Man ger sig in i ämnet nu som vi ska prata om lite här nu då. Det här med retorik i förhandling, någonting som vi alla måste göra, oavsett om vi ska förhandla våra små barn och sätta på sig jackan på morgonen till det stora affärsmötet när vi ska ta in den största affären. Allting är ju det. Ja, det är en bra ingång. Jag skulle säga att där jag tycker det är viktigt att börja, det är vad som är undermedvetet inpräntat i oss. Så här gör man förhandlingar. Och vi har ett undermedvetet tänk av det här, inte citatet, men klyschan win-win. Alla vet vad win-win betyder. Alla säger att de jobbar alltid efter win-win. Men på sättet vi pratar kring win-win så handlar det inte om att båda ska vinna. Eller vad är egentligen win-win? Ska båda vinna? Ska båda vara nöjda? Eller vad betyder det? För sättet de flesta använder det på, det är att man går in i förhandling, en börjar högt, en börjar lågt, och så hackar man sin och så möts man på mitten. Och så säger man, ja, men vi möttes på mitten så det blev en win-win. Men det är inte en win-win, det är en kompromiss, och det är inte samma sak. Och det var någonting som Daniel Kahneman, som är en Nobelprisvinnande psykolog och forskare, gjorde väldigt tydligt. En av teorierna han vann Nobelpris för var prospect theory. Och inom den så pratade man om loss aversion. Och loss aversion innebär att de kunde tydligt se att om jag skulle gå in på ditt bankkonto nu, Alexander, och sno 1 000 kronor från dig, den känslan du får då, den är dubbelt så intensiv som ifall du hade vunnit 1 000 kronor.
En förlust känns alltid dubbelt så mycket som en exakt lika stor vinst. Om man då kollar på att en börjar högt, en börjar lågt och så hackar man sig mot mitten. Känslan vi får är inte en win-win, det är en lose-lose. Och intressant. Av att ha tränat väldigt många förhandlare nu till att bli bättre och bättre på det här, så har jag insett att det finns ett liknande mindset. Och det är att jag går in med inställningen att det är viktigt för mig att inte se ut som en förlorare i förhandlingen. Och för att göra det ska jag se till att du förlorar mer än mig. Så nästan alla går in i en förhandling med inställningen att jag ska få den andra personen att förlora mer än mig. Istället för att båda går in med en inställning som är, hur kan vi hitta den bästa lösningen så båda tjänar så mycket som möjligt på den här affären. Mm. Det är grundproblemet som jag ser i de flesta förhandlingarna. Att vi har helt fel inställning till hur vi ska tänka för att hitta lösningar. Intressant. Och då är det någonstans, då kan jag tänka mig flera problem bakom det där såklart, kan jag tänka, eller utmaningar. Det ena är ju ledarskapet internt hos det här bolaget som har satt den här säljaren nu i den här förhandlingen. Där just, så att jag antar att där grundar det sig väldigt mycket. Men, eller hur? Eller? Som en av utmaningarna. Ja, definitivt. Ja, för jag tänker på en utmaning till. Är det att man måste så att säga set the stage, så att säga. Hur går man in och set the stage på att vi båda ska vinna i det här? För det kanske man inte gör. Man kanske tänker eller hoppas på det, men man kanske inte är väldigt tydlig med det när man går in i förhandlingen. Eller är det det som är utmaningen? Vad skulle du med din erfarenhet säga där? Det är en jättebra fråga och det ligger väldigt mycket i det. Man kan göra väldigt många saker i inledningen. En sak är att i Sverige så är väldigt många konflikträdda. Det blir också ett väldigt stort problem. Inte bara för mig om jag är konflikträdd, utan skulle du och jag sitta och förhandla nu och du är konflikträdd. Jag tror att alla som har jobbat med någon form av sälj eller gått in på möten, så har du gått in, du har kört din pitch och sen så säger kunden då, eller potentiella kunden, det här låter jättebra, vi ska bara prata ihop oss internt så har vi av oss i eftermiddag. Och så tänker du, fan vad kul, den här affären kommer gå in. Och sen på eftermiddagen så får du ett mejl där det står, vi har valt en konkurrent till dig. Tack för mötet. Och här är problemet då. Vi har inte gjort dem bekväma med att säga nej till oss. När människor är konflikträdda så är det mycket mer bekvämt att mejla efter de redan har tagit ett beslut att gå med någon annan. Än att berätta för dig att som den här delen ser ut nu så är den inte tillräckligt bra för oss. Så ditt jobb är att göra den andra personen bekväm med att säga nej till dig. Och det kan ju låta paradoxalt. Men vad som händer då är att då vågar de säga det i mötet till dig. Och så får du möjligheten att anpassa erbjudandet och få in affären. Istället för att de ljuger dig i ansiktet, går ju en affär och du fick inte ens chansen att påverka det. Så gör dem alltid bekväma med att säga nej. Och det kan du göra med att börja mötet eller väldigt tidigt säga, för mig är det väldigt viktigt att det här känns bra för både dig och mig. Så är det någonting du upplever inte funkar, så säg det. Så ser vi till att hitta en lösning. Direkt då så börjar du lägga en bana för att så här, vi ska samarbeta och hitta en lösning tillsammans. Mm. Det där tror jag är superbra. Jag bara får lite så här, det jag gör, jag reflekterar ju själv. Vad är det jag själv gör i förhandlingarna? Hur försöka så att säga set the stage på det? Men som, precis som du beskriver, det är många gånger man har gått in i affärer. Man tror att ja, men det här känns superbra. Sen går det ut på tiden, det tar 1, 2, 3 veckor. Och sen precis antingen har valt någon annan eller så blir det ingenting. Liksom. Så jag tror att få igång det här motståndet väldigt, väldigt tidigt. Har du några fler tips som utifrån det här perspektivet nu när vi gör oss in i förhandlingen där du ser att man bör tänka annorlunda? Mm. Jag jobbar med ett mindset, eller om man ska kalla det, men det är väldigt viktigt att lära sig att vara tuff mot problemet men trevlig mot personen. Vi är väldigt bra på att slå ihop de här två, så att istället för att argumentera mot argumenten så argumenterar vi mot personen. Och då triggas massa försvarsmekanismer i vårt huvud. Som gör att vår känsla och dynamiken i mötet blir sämre och sämre och sämre. Det triggar framförallt någonting som jag kallar för egobubblan. Alltså, vad som händer är att jag brukar ta politik som exempel. Så säg att du och jag sitter och pratar nu och så börjar du berätta. Vi säger att du är socialdemokrat och jag är moderat. Så börjar du prata om politiskt och jag hör direkt att men vänta, du är ju socialdemokrat. Vad som händer då är att jag direkt stänger av, jag slutar lyssna på dig och så går in i rösten i mitt huvud som bygger upp motargument. Så att direkt när du slutar prata så kan jag berätta varför det är jag som har rätt och du som har fel. Det här tror jag alla kan känna igen sig när man bråkar med någon, man har diskussioner eller i förhandlingar. Att man börjar tänka, hur ska jag hantera det argumentet? Hur kan jag motbevisa dem där? Ja, men det där stämmer inte på grund av det här. Så istället för att genuint lyssna på vad du säger så letar jag bara efter argument.
Och vad som händer då är att när du slutar prata så kastar du med en massa argument som visar att det är jag som har rätt och du som har fel. Men då händer förmodligen exakt samma sak i ditt huvud. Du lyssnar inte, utan du går in i ditt huvud och letar motargument. Så när vi går från den här diskussionen så har inte du hört vad jag har sagt. Jag har inte hört vad du har sagt. Men båda har 5 nya argument till varför vi själva hade rätt från början. Inom psykologin kallas det här för backfire-effekten. Att de flesta skjuter sig själva i foten när de försöker övertyga någon. För att personen lyssnar inte på dina argument. De hittar bara ännu mer argument till varför de själva har rätt. Så vad vi behöver göra är att lära oss ta bort den här egobubblan. Den som gör att vi lyssnar på oss själva istället för den andra personen. Och då måste vi lära oss att vara tuffa mot problemet men trevliga mot personen. Och för att bli konkreta här, vad det handlar om, det är att oavsett vad du säger när du lägger fram dina motargument eller lägger fram vad du tycker, att jag inte hugger på något sätt. Jag säger inte emot, utan jag vill få dig att prata så mycket som möjligt. Inte för att manipulera dig och lura dig att tro att vi håller med varandra, utan det är skillnad på att förstå och att hålla med. Men många människor slår ihop de två. Jag kan ha full förståelse för att du vill betala halva priset, att din budget inte är tillräckligt stor, men det betyder inte nödvändigtvis att jag kommer gå med på att ge det halva priset. Så vi måste visa förståelse, vi måste bekräfta att jag hör vad du säger, det här är ett rimligt argument du har. Även om inte vi tycker det, så kan det vara så här, jag har inte tänkt på det på det sättet innan. Berätta mer, hur landar du i den slutsatsen? Så jag vill få dig att berätta. För att desto mer du får prata, desto mer sänks din gard. För vad som egentligen triggar oss, det är inte att vi inte är överens, utan det är att jag inte respekterar din åsikt och hur du ser på situationen. Så vad jag vill göra är att få dig att berätta exakt hur du ser det, så att jag förstår hur du ser på situationen, men också för att få dig att känna dig hörd och bekräftad. För då maximeras chansen att när jag väl börjar prata, så kommer du lyssna på mig istället för rösten i ditt huvud. Bra, superbra. Det är en fråga på det där. Jag har hört någonstans, jag har läst och försökt praktisera, men klassisk armé-repetition på det där. Alltså i armén så repeterar man, du ska utföra det här, soldat, nu. Och för att soldaten ska förstå det, i och med att det handlar om liv och död, så får den göra en repetition om, så att den personen förstår vad man faktiskt har gjort. Nu är det en extrem situation. Men lite samma sak har jag gjort även i just de här dialogerna. Jag vet inte om det funkar bra, jag vet inte om vad du tycker utifrån en retorikperspektiv, utan att det blir liksom man upprepar som en papegoja, men att man formar liksom problemet eller utmaningen eller det för en själv och sänder det tillbaka. Är det ett bra sätt att bekräfta den andra personen utan att man tycker, man vill inte bli dumförklarad, men du är med vad jag menar, bara för att man verkligen förstår. Ja, man kan göra det på ett kort och snabbt sätt och ett längre sätt. Och ett längre sätt ska man alltid göra när man tror att så här, nu har jag förstått exakt vad som är problemet, det är det här du menar. Då kör jag den långa. Men fram till dess, då skulle jag, man ställer någon fråga. Och så jag frågade, men Alexander, vad är den utmaningen som du har just nu? Och så säger du, men det är att mina medarbetare inte gör som jag säger. Och då kan jag säga, det låter som att det är problem med kommunikationen. Så jag säger bara, det låter som, det verkar som, det ser ut som. Och sen så bara, med ett ord omformulerar jag ditt problem. För att då kan du antingen säga så här, nej, det är inte kommunikationen, utan det är det här. Och då vet jag, okej, då ska vi åt det spåret. Eller så är det exakt det är kommunikationen. Och då får du den här bekräftelsen. Så korta sådana gillar jag att göra hela vägen. Och sen när jag känner att nu har jag förståelse, nu tror jag verkligen att jag kommit till kärnan. Då skulle jag sammanfatta på sättet du sa, att jag omformulerar allt. Om jag har förstått det rätt nu så låter det som att utmaningen ligger i de här och de här sakerna. Och det beror på de här grejerna. Har jag förstått det rätt? Och så får du ge mig ett ja på det. Snyggt. Så snabba egentligen frågeställningar för att liksom se att man är på rätt väg innan man tar det större skopet. Och sen när man känner att nu är jag på rätt väg, då formulerar man hela. Det är superbra tips. Det är verkligen bra tips. Vad finns det mer för fallgropar? Du som ändå och tränar människor i förhandling, vad finns det mer här? Det är backfire, tycker jag är jättebra. Den är en klassisk. Det känns som den här loopen from hell liksom. Man vet att så här, det här kommer bara leda rakt ner i källan och ingen annanstans. De har man ju varit med om, de har man ju upplevt. Och man märker att så här, det där går inte. Det är bara två egon som slåss, det kommer inte leda någonstans liksom. Har du några fler tips? Ja, en vanlig grej som en psykologisk mekanism som vi inte har koll på och som gör att vi bommar förhandlingar, det är reaktiv devalvering. Och för att förklara det så kan jag ta ett exempel.
Jag vet inte ifall ni som lyssnar nu, eller för du Alexander, kommer ihåg när UNHCR hade en stor gala i förmån för UNHCR. Det var i början när flyktingkrisen i Syrien var som absolut störst 2015, tror jag det var. Ja. Hans Rosling var liksom huvudpersonen då, den stora main speakern. Yes. Och kortfattat så höll han en fantastisk presentation där han sa att i dagsläget finns 24 miljoner syrier, 12 miljoner har tvingats fly från sina hem. Det är 400 000 som har tagit sig till Europa, 80 000 har tagit sig till Sverige. Vad som kostar oss 500 kronor per person att då hjälpa här i Sverige kostar 25 kronor per person att hjälpa i UNHCRs flyktingläger i närområdet. UNHCR är den absolut bästa organisationen för att hjälpa de här människorna och pengarna räcker extremt långt. Skänk pengar till UNHCR. Och Globen ställer sig upp och jublar. Jag sitter hemma i min soffa och tänker, det här är ta mig fan den bästa presentationen jag sett på svensk TV. Sen går det 2 veckor, jag sätter på TVn och så kommer det en reklamfilm från UNHCR. Det är samma budskap, inte med Hans Rosling, men samma. Så här många är på flykt. Så här många har kommit till Europa, till Sverige. Så här billigt är att hjälpa dem i närområdet. Jag sitter och nickar och håller med. Jag tänker, det här är grymt att den här informationen kommer ut. Men sen så inser jag att det här är inte UNHCR. Det är Sverigedemokraterna som har tagit budskapet, twistat om det lite, men för att få ut sin politiska agenda, ta inte hit dem, hjälp dem på plats istället. Och i det ögonblicket så insåg jag att jag gick från att nicka och hålla med till att skaka på huvudet och leta fel. Trots att budskapet var nästan till identiskt. Och det här är så viktigt att komma ihåg att om jag gillar dig, då letar jag efter saker som du gör rätt. Om jag inte gillar dig så letar jag efter saker som du gör fel. Och ifall någon aktivt sitter och letar fel i dina förslag som du lägger fram så kommer ingenting landa på sättet som du vill. Så Just det. reaktiv devalvering, det är just det här att förslag från personer vi inte gillar kommer vi inte gilla. Men förslag vi själva lägger fram, de gillar vi mycket mer. Så du vill alltid involvera den du förhandlar med att hitta lösningen. För ifall du bara ser dem som motståndet som står i vägen för att du ska få in din affär, då kommer du inte involvera dem och då kommer dina förslag inte låta alls lika bra. Nej, riktigt bra. Bra story där. Den förklarar ju precis exakt. Men det är ju superintressant. Om ni har frågor i chatten, kan jag passa på att säga det också. Har ni frågor i chatten ute i Pontus, kasta upp det. Vi har några minuter till, tänker jag. Så att har ni någon fråga kring retorik, kring det, så släng upp det nu. Yes, då var internet lite svajigt, men det är sånt som händer ibland. Vad heter det? Ja, men en fråga till dig, Pontus. Om man vill följa någon retoriker, eller har du några andra förslag på bra retoriker? Jag är ju en retoriker, jag ser upp till. Det är ju till exempel Barack Obama, så fantastisk talare. Såklart många år under bältet. Men har du några andra förslag på andra retoriker? Jag vill ändå börja med att säga innan jag går in på mina är att se till att hitta dina förebilder. Alla har olika preferenser kring vem vi gillar att lyssna på. Så oavsett ifall det är din morfar, en lärare du hade i skolan eller en politiker som Barack Obama eller ifall det är en stor föreläsare du har sett på scen någon gång. Hitta då personerna och tricket sen är att lär dig av dem. Vad är det som gör att den här personen är så intressant att lyssna på? Och så försöker du knycka det, alltså sno med stolthet. Härma inte, men inspireras av vad är det som Alexander gör när han håller sina live som gör att det är så intressant att lyssna på honom. Och så försöker det hela tiden utvecklas. En gammal talare som inte lever idag, han heter Jim Rohn. Så här, inspirerande personlig utvecklingsföreläsare. Jag tycker han var otroligt intressant att lyssna på. Det finns massa på YouTube från liksom 90-talet. Han var grym att lyssna på. Jag älskade det. Så han är ju en stark förebild hos mig. Tycker också Tony Robbins är exemplarisk, inte bara i vad han säger utan just att inspireras av hur han gör det, hur han får ur all den energin. Så det är 2 exempel och sen skulle jag säga hitta dina egna och lär dig och inspireras av dem hela tiden. Det är det absolut bästa steget för att utvecklas inom retorik. Fantastiskt. Jättebra. Och supertack för alla dina tips du har haft. Jag tänker att det får avsluta. Var hittar man dig någonstans, Pontus, om man vill veta mer?
Antingen ska man gå in på min hemsida, pontuskristoffersen.se. Det är också där mina olika webbkurser och allt sånt här ligger. Det finns även massa artiklar. Jag kör ju en liveshow varje fredag på LinkedIn också. Färdigsnackat på lunchen. Där finns alla gamla avsnitt om man vill se dem. Annars är det, lägg till mig på LinkedIn framförallt. Det är där jag jobbar som mest. Då får du även de här pingarna när jag går live på fredagar. Och det är här jag delar med mig av tips och strategier inom presentationsteknik och förhandlingsteknik. Super. Wow. Stort tack Pontus för att du var med idag. Verkligen jättekul att du var med. Så hörs vi framåt. Och för er som är kvar här, fick vi lite bryt lite snabbt här. Men det är sånt som händer ibland. För er som är kvar, häng med till nästa vecka. Det vore superkul att ni är med. Vi håller på att titta med lite olika gäster. Lite hopp här nu. Men det kommer en fantastisk gäst på ett ämne som jag tror för många är intressant, och det är nudging och hur man får människor att förflytta beteenden. Så det kommer nästa vecka. Häng kvar då. Och som sagt, stay safe, ta hand om er. Ciao.